Gubben. Tycker du inte om att få knäna i gräset? Ha? Tycker du inte om att sätta ner knäna i gräset? Vad duktig du är. Vilken skön style då, grabben. Vilken skön style. Var det krabbkrypgång i... Det går ju framåt, så det och dina gick till sidan. Vad söt du är. Hej. Och så söt. Det går inte speciellt rakt. Är det läskigt för knäna? Är det läskigt för knäna? Abba. Hej! Vilken söt baddräkt du har. Vilken söt baddräkt du har. Nu är du nära du. Var är pappa? Var är pappa? Var är pappa? Var är pappa? Är det roligt en gång till? Ska vi kolla om det är roligt en gång till? Var är pappa? Han är inte bra på att gömma sig, pappa, för han gömmer sig på samma ställe hela tiden. Ska vi duscha lite då? Oj! Oj! Så. Var är pappa? Var är pappa?